Okej, Emil. Ta det lugnt. Ingen fara. Du behöver inte vara orolig. Ingen som vill ta dig. Wow, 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 wow. Vänta här nu. Vad är det som händer här egentligen? Vilket ljud. Jag måste sänka här. Vi har nu fastnat i ett spel. Vi har fastnat. Ska ta oss ut. Spelet heter True Backrooms. Och vi ska göra en enkel sak. Och det är att hitta ut. Okej, hörni. Vi ska spela skräckspel idag. Och vi ska försöka hitta ut. Kan jag liksom göra någonting? Har jag några knappar? Åh, oh, det var du. Hallå där, gamla get. Hallå. Ah! Oh my god. Du. Uta skräms. Jag ska hitta ut. Jag har aldrig ens tittat åt det här spelet tidigare. För jag gillar inte skräckspel. Men jag tänkte att någon gång måste man ju också testa ett skräckspel. Jag har ingen aning om vad spelet går ut på, varför vi är fast här och varför vi ska hitta ut. Men vi ska i alla fall göra det. Vi ska klara oss. Och det är målet med dagens video. Och tror du att jag kommer klara mig? Då vet ni vad ni ska göra. Ni ska prenumerera på kanalen och ni ska trycka en tumme upp och så ska ni... Wow, wow! Vad gör du där? Human? Så kan ni kommentera en kommentar också. Om ni har spelat det här spelet, om ni har klarat av det, kanske också kommentera en rolig historia. Det skulle vara kul att läsa. Framförallt nu när man är så här nervös som jag är. För jag gillar inte skräckspel alltså. Vänta, vad är det här då? Alltså, är det bara en enda stor labyrint det här? Det kanske det är. Åh nej, vad gjorde jag nu? Kom jag ifrån? Jag måste gå här va? Ja, är det du, Human? Du sluta förfölj mig. Okej, vad vill jag någonstans? Vad vill jag med mitt liv? Vill jag komma vidare eller vill jag sitta fast? Jag kanske skulle följa något i taket här nu, eller? Da. Va? Yes! 2 minuter hittade jag ut på. Undrar hur mycket tur jag hade där egentligen. Ja, hörni, så där lätt var det här spelet. Jag var inte duggrädd eller nervös eller någonting. Men tyvärr så var vi inte klara där. Utan vi måste ju försöka... Det var bara liksom första nivån. Vänster, höger, höger, vänster, höger, vänster, rakt fram. Nej, det var ingenting. Vi tar vänster. Det är mörkt hit, därför vill man inte gå dit. Då tänker jag att då ska man ta och gå det mot... Måste höja lite här nu. Jag har ingen ficklampa antar jag. Jag ska testa spamma lite olika knappar här nu. Nej, jag tror inte det i alla fall. Åh nej, dead end. De trodde jag hade en bra strategi. Tyvärr inte. Åh nej. Jag har gått vilse. Jag tror inte det här kommer ta 2 minuter som sist. Åh nej, tänk om jag går samma väg som jag redan har gått typ 4-5 000 gånger. Ja, det gör jag. Okej, okay. Nu vet jag vad vi är. Vi ska alltså gå där. Sen ska vi gå... Nej. Gick jag där nu alltså? Då borde jag gå hitåt. Men här är ju stopp. Snälla, ge mig en utväg. Okej. Okay. Jag skulle vilja ha någonting och liksom landmärken att gå efter. Men det är inte så himla lätt för allt ser identiskt ut. Tror jag. Jag har ju inte kollat in alla de här lamporna. Men jag tror nog att de är likadana. Här har jag gått, eller hur? Om det här är en dörr här. Då hade jag en annan väg att gå, eller? Det är det. Här var det det jag kom, eller hur? Yes. Har jag nu snurrat till det så pass mycket. Att jag kunde gå en annan väg här nu. Kan jag liksom ta och gå vänster? Nej, det kan jag inte. Jag måste ju gå här. Just det. Det känns som att jag går runt i cirklar också. Kan jag gå in här? Nej! Hallå? Hallå? Det här är ett förhörsrum. Någon har vält en stol. Kan stå på bordet. Tap dance. Här dansar vi på borden. För vi är så lyckliga för att ha tagit oss någon nystans och inte gått runt cirklar i de senaste 5 minuterna. Ja, men vi har inte tid med det här. Vi måste försöka ta oss ut. Men vadå? Vänta här nu. Varför hittade jag en dörr? Hitta en dörr. Hitta 2 dörrar. Hitta 3 dörrar. Vänta. Vad har vi här? Nämen, se goddagens. Jag vet inte varför jag blev så glad för det här. För det är ju liksom... Nej. Det är mörkt. Det är helt kolsvart. Yes! Vänta. Time left until failure. Vänta här nu. Teleporting to the end. They are unpredictable. Oh nej. Long boom. Stop them.
Åh, vart är jag nu? Alltså vänta, teleporteras till en. Är det här sista? Han det var sista? Nej, nej. Vänster, höger, rakt fram. Jag har tre val. Men jag vet inte vad jag ska göra. Vi går rakt fram. Tänk dig för, Emil. Så jag bara går rakt fram. Mm, det var inte så bra. Okej, nu har vi gått så långt vi kan. Och sen tog vi höger. Ja, det är jättebra. Det här då? Vad har vi här? Still no contact. Ingen kontakt. Min kontakt är din kontakt. Och det är banankontakt. Okej, här är någon som har sovit. Någon som har gamat. Han har schysst gamingburk. Han har värsta grafikkortet. Vad är ni det där? Det är någon som låter i väggen. Jag sticker därifrån. Okej. Men vadå? Ska jag liksom inte göra någonting? Okej, jag fortsätter hålla högersvängen. Ah! Varför gör jag det för? För det är där ljudet kommer ifrån. Oh! Jag blir så nervös. Jag blir alldeles pirrar i kroppen. Jag tycker inte om skräckspel. Stick bort. Härifrån. Har jag gått tillbaks nu? Jag förstod det. Okej. Hela framåt och hela höger är clear. Så att vi... Jag tänkte... Hallå? Är det någon här? Tänk att vi måste ta vänster nu. Var det någon där? Nej. Ah! Stick iväg! Vänta, vem är du? Ah! Nej. Gå bort. Men alltså, jag kan inte springa från dig heller. Kör han? Eller vad gjorde han? Okej. Jag tappade bort mig nu. Jag vet inte ens var jag sprang. Okej, Emil. Ta det lugnt. Det är ingen fara. Du behöver inte vara orolig. Det är ingen som vill ta dig. Hörru, stick härifrån. Men hur ska jag göra nu då? Åh nej. Jag springer förbi nu. Vad gör du? Försvinn, sa jag. Jag har dig i mitt sikte. Okej. Jag är alldeles för trött så jag kan ju inte liksom springa från honom. Men jag hoppas att han inte kommer tillbaks. Oh my god. Åh, det är för mycket vägar. Oh. Nej. Åh nej. Det var tvärstopp. Det var dead end. Det var... Någon som bankar i väggen. Kom igen nu. Snälla, ge mig en utväg här i livet. Det här var läskigare än vad jag hade trott. Hörrni, varför gör jag det här för? Jag vet att... Jag skyller på er. Nej, det här var också en dead end. Jag skyller på er för att det är ni som har kommenterat och vill att jag ska spela skräckspel. Och jag klarar inte riktigt av det. Nej! Men alltså, du... Stopp där! Din fuling. Vill inte att du håller på sådär. Ja. Känns dock som att jag kanske närmar mig. Eller gör jag det? Stopp, sa jag. Nej. Hörrni, stick härifrån. Stick härifrån! Dog jag? Ja, jag dog. Men vadå? Jag har ingen lampa nu ju. Hur ska jag klara mig då? Nej hörni, jag klarar inget mer. Kommentera en kommentar om ni vill se mig fortsätta det här spelet. Om ni vill att jag ska klara det. Om ni vill se mig pina ännu mer. Tusen tack för att ni tittat. Ha det så himla bra. Så syns vi nästa gång. Hejdå! Jesus Christ. Det är skönt att det här är över.